Push him back. What's up there, Joseph here from Skilltwins. Check out RRG Goras videos. They're super awesome. Take care, man. Thank you so much. Ingen fara. Men ni kommer ha tid att spela med så här. Ni kommer köra. Vad heter du, Corey? What's up there, Joseph here from Skilltwins. Check out RRG Goras videos. They're super awesome. Take care, man. Skilltwins fotboll är fett mycket. Kolla på de bästa fotbollsspelarna i världen. Vi har Ronaldo, Neymar, Zidane, Valle gemensamt. Han är fett bra. Fett bra spel. Exakt. Men Jakob, vi är här. Vi lär lite ny slags form av teknik. Vi inte har fått lära Cruyff eller Zidane typ roulette eller någonting. Vi vill lära oss next level. Så det är det som kommer lägga fokus på de här kvarten. Alla grupper som vi har haft har lärt sig riktigt mycket på kort tid. Och det är vårt mål här mer också. Så formatet kommer se ut så här, om varsin spelare tar varsin kona och ställer bakom kona med blickarna mot oss. Ska få igång, då är det redan tur upp. Shine, kan man se. I can. Nu är vi press. Okay. Det där är riktigt bra. Du kan göra blicken uppåt, för du är så pass bra. Bra där. Om ni tycker det är enkelt så kan jag testa blicken uppåt. Jag kan hålla på. Kör er i tempo, jämför ut. Ja, grabbar. Bra boys! Okej, vilka faser där, vad heter du? Måste bara tillägga att den här gruppen var väldigt, väldigt, väldigt bra. Grymma skills, höger och vänster fot. Så ja, nu ska inte jag störa någon mer. Över till träningen. Oj! Okej, så är det lite. Vänta. Kippa ner. What are you doing? Your heart starts racing.